är så grymt roligt att ni vill vara med oss idag i kyrkan. Även om ni sitter hemma så är ni med i anden. Och det är så att Jesus Kristus, han var inte uppe i himlen bara, utan han kom ner hit till oss och vill vara tillsammans med oss. Och idag så ska vi fokusera på korset. Vi ska fokusera på att komma nära honom. Vi ska försöka fokusera på att verkligen ta emot Jesus in i våra liv, för Jesus vill förvandla ditt liv. Han vill göra det just idag. Och jag tror att om du öppnar ditt hjärta för Jesus, så vill han komma in i ditt hjärta och förvandla dig. Att ta allt det där jobbiga, ta allt det där mörka. Så varmt välkommen att vara med oss i gudstjänsten idag. Kom med ett öppet hjärta och Gud välsigne dig. Välkommen till Örnsdals Pingstförsamling. Vår längtan är utifrån Guds kärlek. För Jesus. Då är ni varmt välkomna till gudstjänst idag i Örnsta Pingstförsamling. Vi ska få lyssna på Tobias som predikar, Johan och Mariken som sköter sången.
Och ni får självfallet vara med och sjunga där hemma. Och sen har vi Elvin och Alex som sköter tekniken här. Och jag heter Magnus Nord som leder gudstjänsten. Men sitt med ett öppet hjärta och förvänta dig att Gud kan röra vid ditt liv och din situation. Och längta efter Herren idag. Nu börjar vi med att sjunga två sånger. Att ditt namn, det kommer med sanningen, Jesus. Vi tackar dig för den här stunden, för den här gudstjänsten, för det här tillfället, Gud. Jag bara ber om att låt våra hjärtan få vara öppna idag. Låt våra hjärtan få vara brustna idag, Gud, för vad du vill säga till oss, för vad du vill hela oss, hur du vill liksom möta oss, Jesus. För att du, vi behöver så mycket mer av dig, Jesus, Herre. Så låt oss inte vara rädda för att blotta vår svaghet för dig, för att få möta dig idag, Herre. Tack Jesus för det. Tack Jesus. Halleluja Jesus. Tack Jesus, tack Jesus.
till oss gav oss frihet, tog en plats som var vår när han dog för oss. Helig steg han ner hit till jorden, tog en synd som var vår när han led för. Skall ropen ljuda all vår lovsång till Gud. Låt varje hjärta, hör varje tunga, allting som andas sjunga ut att Jesus är Herre. Ge honom ära, stort är hans namn, stort är hans namn. Mörkret tappat sin makt, är för evigt fri. Döden, nu för alltid besegrad, segern vunnen för oss, Jesus Krist vår frälsare. Allting som andas sjunga ut att Jesus är Herre. Ge honom äran, stort är hans namn, stort är hans namn. Låt varje hjärta, hör varje tunga, allting som andas sjunga ut att Jesus är Herre. Ge honom äran, stort är hans namn, stort är hans namn. Avsluta det med att fira nattvard, så har du saft eller en liten brödbit hemma, så ta fram det och så du kan vara med och dela nattvard tillsammans med oss här sen.
Jag skulle läsa några bibelord här till, som inledning här. Det står i Jakobs brev 4:8. Närma er Gud så ska han närma sig er. Och så står det också i Hebreerbrevet 11:6 att Herren lönar dem som söker honom. Och jag tror så här att ibland när man läser de här bibelorden, vi är ju svenskar och lite jantelag och inte ska väl jag och så här. Och vi tror att vi behöver prestera något för att vara duktiga. Men Herren, det enda han vill ha, det är ditt hjärta. Ja. Så sitter du där hemma och längtar och hungrar och törstar efter att få möta Jesus idag. Så det är det enda han vill ha dig. Han vill ha ditt hjärta. Han vill umgås med dig. Han vill vara nära dig. Han älskar att vara nära dig. Så att när Herren, när du närmar dig Herren genom att du sitter på gudstjänsten idag och kanske ber en bön, Herre, jag vill komma lite närmare dig idag, så kommer han också att närma sig dig och mig. Och det tycker jag är fantastiskt. Underbar. Så han lönar den som söker honom. Inte med massa pengar och bilar och hus och grejer. Utan han lönar den oss med sin närhet. Och det är allt vi behöver. Och det tycker jag är helt underbart. Så sitt med ett öppet hjärta och längta efter Herren. Herre, vi tackar och prisar dig för att du vill vara med i den här gudstjänsten. Herre, i allt vad vi gör, Herre, sjunger och säger, Herre, så ber vi dig, Herre, att du ska få bli synlig, Herre. Ditt namn ska få bli upphöjt, Herre. Du ska få bli ärad, Herre. Jag prisar och tackar och lovar dig att ära ditt underbara namn. Tack att du välsignar vår en som sitter hemma och tittar och lyssnar idag, Herre. Du välsignar oss som är ärade. Och Herre, vi vill närma oss dig idag. Och då har du lovat i ditt ord att du ska närma dig oss, Herre. Så vi ber, Herre, om din närhet i vår gudstjänst, i varje hem, Herre. Vi ber om det i Jesu dyra, underbara namn. Amen. Lite pålysningar. På tisdag har vi bön klockan 19 här i kyrkan. Och nästa söndag predikar Johan klockan 10 här. Men så har vi också en bönesatsning. Vi ber för vår bygd och för vårt land och vår församling. Och det är från fredag den 14 till den 21 så har vi bön varje dag här i kyrkan. Klockan 6 på morgonen och klockan 7 på kvällen så är det någon här eller flera stycken, hoppas vi. Men varje dag från den 14 till 21 så är vi här klockan 6 och klockan 19 och ber för vår bygd och för vårt land. Och sen så avslutar vi den helgen den 21 till 23. Klockan 20 på fredag där så har vi bön ända till klockan 8 på söndag morgon, dygnet runt. Så gå in och anmäl dig på vår hemsida eller så pratar du med Tobias, vår pastor, eller Johan. Så skriver vi upp det på den listan där så att kyrkan är någon och ber i kyrkan hela tiden. Yes. Bön, det är underbart tycker jag, så det är härligt det här. Och du kan gå in på vår hemsida www.ormstadpingst.com eller ormstadpingst.com. Nu ska vi sjunga en sång och vi ska också ta upp en kollekt och då får du ta fram din telefon och swisha så, och numret kommer att komma i rutan. Och Gud välsigne er alla. Kristus dog högt åt i himlen.
Herren har befriat oss. Kom till Jesus, ära hans namn. Sjung om hans trofasthet. Han gav sitt liv och dog för oss. Mysterium, Jesus Herre, hängt på ett kors. Tack Jesus, tack Jesus. Herre, det är större än vad, knappt vad man kan tro på, Herre. Att du kom ner hit till jorden, Herre. Att du, Gud själv, kom ner hit i Jesus Kristus och dog på ett kors, Herre, för våran skull. Ett sånt mysterium är så svårt att förstå och så svårt att greppa. Hur stor din kärlek kan vara, Herre, för oss var den, Herre. Jag tackar dig för att din kärlek är större, Herre, än att bara ge lite medömkan, Herre. Den är större, Herre, än att bara säga något vänligt ord. Din kärlek är en förvandlande kärlek som vill förvandla, Herre, mitt liv och alla de som lyssnars liv, Herre. Jesus, du vet vad vi sitter fast i, vad vi kämpar med, vad som är svårt, tungt, vad som känns trångt, Herre, vad som tynger ner, Herre. Jag tackar Jesus för att du är svaret på alla de frågorna, Herre, för mig, Herre. Och för alla som delar den här gudstjänsten nu eller senare, Herre, så är du svaret, Herre. Du har inte bara tröst, utan du har hjälp på riktigt, Herre. Jag ber att du skulle välsigna, Herre Jesus, fortsätta gudstjänsten också, Herre. Jag ber att du skulle välsigna de orden som jag predikar, Herre, idag. Tack, Jesus. Låt det få vara en andlig sån, Herre, som gör skillnad i våra hjärtan, Herre. Och då vet vi, Herre, att det inte är min tunga som gör det, Herre, utan det är din ande som gör det, yes, hos dem som tar emot. Amen. Gott att få samlas till gudstjänst idag igen. Och vi ska samlas till nattvard. Och som Magnus sa här innan, så kommer jag avsluta min predikan med nattvard. För att jag ska faktiskt predika om Herrens måltid idag. Det är faktiskt första gången jag predikar om Herrens måltid. Så om det ringer oss eller konstigt, så får du... Det kanske blir bättre nästa gång jag gör det. Men jag ska göra mitt allra, allra bästa för att försöka berätta och förklara lite. Att det här är inte bara en symbolisk grej som man bara gör ibland så här när man har lust med det. Det här är ett sätt för dig och mig att få våra liv förvandlade av Kristi kropp. Av Kristi blod. Någonting som han vill göra, och det är den sjätte delen i serien på 9 stycken predikningar om olika sätt och olika vägar att ta emot vägar till Jesus, att leva med honom. Och rubriken som jag satt för idag är gudomlig dialys med Jesu blod, och kanske så blir det klarare när vi kommer in en bit i predikan vad jag menar med det. Grymt, vi börjar med att läsa från Efesierbrevet kapitel 2. Vi ska läsa 2 verser, sen ska vi läsa 3 verser till från Efesierbrevet kapitel 2. Och vi läser i Jesu namn. Kom därför ihåg hur det var tidigare. På den tiden var ni utan Kristus, utstängda från medborgarskapet i Israel. Och utan del i förbunden med deras löfte. Ni var utan hopp och utan Gud. Jag vet inte om du kommer ihåg hur du var, eller om du kommer ihåg den känslan, eller kanske att du lever i den känslan just nu, hur det är att vara utan hopp, utan Gud. Att det känns svårt, att det känns stängt, att relationen med Gud känns konstlad, onaturlig. Har du känt den känslan? Att det känns segt, att det känns trögt, att du har en vilja liksom, men på något sätt och vis så knackar du, knocking on heaven's door. Du vill liksom in, men det känns stängt där. Jag vet inte om du känner igen dig i den känslan.
Det var inte så som Gud skapade världen. Det var inte det som han hade tänkt för dig. När Gud skapade dig, då skapade han dig för att du skulle vara lik honom. Att du skulle ha ett liv i honom. Du skulle fyllas med hans ljus och föra det ljuset vidare ut till världen. Tyvärr så läser vi i Bibeln hur Adam och Eva istället valde livet utan Gud. Att gå själva utan Gud. De ville vara som Gud fast utan Gud. De ville vara det själva. De ville vara det i egen kraft. De tog emot en ormsådd in i sina hjärtan. Fienden sådde ormsäd in i deras hjärtan som sen har följt med. Det var någon typ av blodförgiftning som hände i våran varelse som gjorde att vi skildes från Gud. Och när vi levt vidare på det här sättet och kämpat och vi har längtat efter Gud, vi har längtat efter mening, vi har längtat efter hopp, vi har sökt efter en högre makt, men vi har känt att vi har inte riktigt kommit fram. Och så har vi tänkt att nej, men det ska nog vara så här. Det är nog så livet är. Och om det finns en Gud, då är det väl så här som han har tänkt. Kära vän som lyssnar, han har inte tänkt det där. Det blev så, men det var inte så han tänkte. Och det var inte där han lämnade oss heller. Han kunde inte, han klarade inte. Han älskade oss för mycket för att lämna oss i det där tomrummet. Vi läser vidare från Efesierbrevet 2. Men nu, genom Kristus Jesus, har ni som tidigare var långt borta kommit nära genom Kristi blod. Har du hört? Du har kommit nära. Genom Kristi blod så kan du, precis som Magnus sa, närma dig Gud. Komma nära. Nå fram. Han är vår frid. Han som har gjort de två till ett och rivit skiljemuren i sin kropp. Därför är ni inte längre gäster och främlingar, utan medborgare med de heliga och medlemmar i Guds familj. Någonting har hänt. Det skedde sig från början, men någonting har hänt. Gud kom själv hit ner i Jesus Kristus. Han tog eländet i egna händer. I sin egen kropp så bar han det. Han tog allt det här ormgiftet, allt det här skräpet, allt det smutsiga, allt det förorenade. Bar han i sig själv, i sin kropp. Att Guds kropp i Jesus Kristus. När Gud blev människa i Jesus Kristus så lät Gud sig själv spikas fast. Jesu kropp spikades fast på det där korset. Jesu blod rann ner för det där korset. Och det hände för din skull. Det hände för att rena dig och mig. Befria oss från det här viruset. Ta bort den här blodförgiftningen. Det här förorenade som förorenar, bryter ner och gör mörker i våra liv. Du behöver inte leva där. Du behöver inte stanna där. Gud har förberett för dig i Jesus så att du får komma nära genom hans blod. Genom Kristi blod. Du kan sluta knacka. Du får börja gå in. Jesus dog för dig inte för att du ska komma över tröskeln till himlen. Han vill att du ska in i det allra heligaste. Jag vet inte vilket rum du tänker i ditt hem som är det allra heligaste, liksom det allra som du kanske liksom bara bjuder in de allra närmaste vännerna. Men det rummet så bjuder i alla fall Gud in dig. Vet du vad? Jesus, han fixar inget gästrum i himlen till dig. Det finns inget gästrum för dig i himlen. Det finns ett sovrum. För att du är inte gäst och främling. Med Guds familj, du är medborgare. Du har rättigheter. Du tillhör honom när du tar emot Jesus. När du låter Jesu blod rena ditt blod. När du låter Jesu kropp förvandla din kropp. Att vår själ, vår kropp, på något sätt och vis, vårt blod blev förorenat vid fallet. Det blev ormsådd som såddes in i våra hjärtan. Men vi behöver inte stanna där. Det behöver inte vara så.
Vi kan faktiskt renas. Du kanske tycker det låter blodigt det här med allt blod. Och, Bibeln är ju på sätt och vis, och korset är ju en oerhört blodig historia. Vi läser från 3 Mosebok 17 att det står så här om blodet. För kroppens liv är i blodet. Och jag har gett er det för altaret, för att bringa försoning för era själar. Det är blodet som bringar försoning genom själen som är i det. Någonstans i din själ, i ditt liv, i din kropp, i ditt inre, så är det någonting som är förorenat. Men det behöver inte vara så. Det har hänt någonting som kan revolutionera ditt och mitt liv. Förvandla oss. För några år sedan bodde jag i Kalmar, en härlig stad vid kusten här. Och i Kalmar så jobbade min fru på något som heter dialysen. Och dialysen, det är att man stoppar in 2 slangar liksom i sin kropp. Och så stoppar man in de slangarna i en apparat. Och så renar den här apparaten blodet. Det är liksom smuts, det är föroreningar. Och dialys, det behöver man egentligen liksom. Det behövs när njurarna kommer ner liksom på 10% eller lägre. Då börjar de inte kunna ta itu med allt smuts som finns i kroppen. Då behöver man dialys. Man behöver rena blodet. Blodet behöver renas från allt smuts, allt slagg, allt skräp som har kommit in där. Det är inte så vanligt, men ibland i samband med dialys så kan man behöva en blodtransfusion. Och ibland när blodet liksom är så trasigt och benmärgen producerar blod som förstör kroppen, som inte funkar liksom, kan man behöva en benmärgstransplantation. Det är någonting av det här som Jesus erbjuder dig och mig. En gudomlig dialys. En gudomlig blodtransfusion. En benmärgstransplantation. Så att det som börjar produceras i ditt liv kommer från en ren källa. Så att det inte är smutsigt. Så att det inte är förorenat. Så att det inte är ormsådd i ditt hjärta. Utan att det är någonting annat än gudomlig dialys som renar dig från all smuts. Du vet att det stora, det är ju liksom inte att han tar bort synden bara. Men han gör också det. Han vill ta bort smutsen. Men han vill också ge dig ett nytt liv. Nytt blod. Nytt sätt att vara. Nytt sätt att leva. Som inte är det här tunga. Där himlen inte är stängd. Där det inte känns tungt. Där livet inte känns som slit och elände. Han vill ge dig någonting annat. Han har skapat dig för någonting annat. Och han vill ge dig en gudomlig dialys. Varför det? Jo, för i Guds ögon är du mer än vad du har blivit. Du är någonting mer än det du är nu. I Guds plan för dig, Guds tanke som alltid har funnits för dig i himlen. Är du någonting annat än vad du är här, rent fysiskt. Och Gud vill förvandla dig till den som du egentligen är. Han vill ge dig rent blod som sköljer bort det här ormgiftet. Det kanske låter lite konstigt. Det kanske låter lite blodigt. Kanske lite groteskt, någon tycker. Om du är ovan med det här, Kristi kropp och Kristi blod. Jag har full förståelse för. I så fall så är du i sällskap med de 15 000 pers som Jesus precis hade gjort ett bröd under för i Johannes kapitel 6. Jesus har gjort ett bröd under, alla käkar, alla blir mätta, de är på Jesu buffé. De känner liksom att, oh wow, vilken kille, honom ska vi göra till kung, honom vi vill följa, vi behöver inte jobba med, han fixar maten för oss. De var helt begeistrade över att vara på buffé tillsammans med Jesus, och ni vet ju att nöjda kunder, de kommer ju åt, eller hur? De var nöjda kunder. Så de kom tillbaka till Jesus dagen efter, och då står det så här. Jesus svarade dem, Johannes 6 och 26. Jag säger er sanningen. Ni söker mig inte för att ni har sett tecken, utan för att ni fick äta av brödet och bli mätta. Arbeta inte för den mat som tar slut, utan för den mat som består och ger evigt liv och som människosonen ska ge er. Jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra. Och den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Bara låt de orden sjunka in.
Bara låt det sjunka in i ditt hjärta vad Jesus säger. Den här livshungern, den här livstörsten, att aldrig någonsin hungra, att aldrig någonsin törsta. Skulle du vilja ha det? Skulle du vilja leva det livet? Skulle du vilja förvandlas av honom på det sättet? Jesus kommer fram till dem och säger: vad är det för märkvärdigt med att jag gör bröd? Jag menar, kom igen, ni är ju hungriga nu igen. Vad är det för märkvärdigt med det brödet? Att jag gör lite bröd under? Vad är stora grejen med det? Nej, Jesus vill inte bara ge massa bröd som gör att de är hungriga igen. Jesus ville ge dem livets bröd, så de inte hungrar igen. Han ville ge dem sig själv. Jag är det brödet, säger Jesus. Vi läser vidare i Johannes 6:48. Jag är livets bröd, säger Jesus. Era fäder åt mannat i öknen och de dog. Här är brödet som kommer ner från himlen för att man ska äta av det och inte dö. Jag är det levande brödet som har kommit ner från himlen. Den som äter av det brödet ska leva i evighet. Och brödet som jag ger är mitt kött. För att världen ska leva. Judarna började tvista med varandra och säga: hur kan han ge oss sitt kött att äta? Det låter ju lite konstigt, eller hur? Det låter ju lite kannibalistiskt. Det låter ju skumt liksom, som Herrens måltid kan låta när man inte förstår vad den handlar om egentligen. De hade svårt, judarna, att förstå: vad menar han? Hur kan han ge oss sitt kött att äta? Och Jesus verkar inte gå på reträtt liksom. Han tänker: där, men jag predikar en annan dag om det här när de är lite mer mottagliga. Han fortsätter och säger: jag säger er sanningen. Om ni inte äter människosonens kött och dricker hans blod, har ni inte liv i er. Kristi kropp och Kristi blod behövde liksom komma in i dem. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod har evigt liv. Och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. Han fortsätter: mitt kött är verklig mat och mitt blod är verklig dryck. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod förblir i mig och jag i honom. Nu börjar vi förstå lite mer vad det handlar om, tror jag. Att det handlar om att Jesus ska komma in i oss. Hans blod ska komma in i oss. Hans kropp ska komma in i oss. Och vi ska komma in i honom. Att vi liksom flätas samman liksom med att vi kommer in i hans blodomlopp på något sätt och vis. Gör en dialys och förvandlas och får en blodtransfusion från honom. Så att vi blir någonting annat, någonting mer än det vi är nu. Så vi hittar tillbaka till våran likhet med Gud som han skapade oss för att vara. Inte en likhet med Gud utan Gud. Som Adam och Eva försökte. Utan den likheten som han skapade oss till. Med honom som Herre. Med honom som är livet i Gud. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod förblir i mig och jag i honom. Liksom den levande fadern har sänt mig och jag lever genom fadern. Så ska också den som äter mig leva genom mig. Det handlar inte om att fysiskt käka Jesu kött och blod. Det är inget sånt. Jag menar, hans kropp är uppstående för länge sedan. Den kan vi inte få tag i. Det är något andligt som händer i dig och mig. Som påverkar vår själ. Som påverkar vår kropp. Som påverkar vårt blod. Som renar oss från smutsen. Så det händer någonting. Man behöver kanske vänja sig lite vid tanken att komma med i Guds familj, att komma med i Guds blodomlopp, vad vet jag. Men du kanske tycker att det låter lite konstigt, och gjorde också de första som lyssnade på Jesus. Men Jesus säger att han är livets bröd. Han säger att han har någonting att ge dig. Någonting att ge dig som gör att du inte blir hungrig igen. Att du inte är törstig. Att du inte behöver jaga efter en ny resa, ny mobiltelefon, ny partner. Eller vad det nu är du jagar efter. Du kan få dina behov tillfredsställda och uppfyllda i Jesus. För han är livets bröd. Allt som han har skapat är gott.
Och det blir välsignelse för oss när vi tar emot det med tacksägelse. Gud är en livsbejakande Gud. Men Bibeln är också tydlig på att det enda som kan fylla ditt och mitt hjärta och vara våran Gud, det är Gud själv. Det är bara det som kommer göra det. Det är bara det som kommer vara det för oss. Är du som jag så har testat massa olika grejer. Men visst går vi bet på allting. Det kanske känns häftigt. Det kanske känns välsignat. Och det kanske är välsignat. Du kanske har varit med om ett bröd under och bara wow, det här var häftigt. Jesus, gör det här för mig igen. Och så kommer du till Jesus. Men då kanske han säger, men vet du vad? Kämpa inte för de grejerna som inte består för evigt. Ta det himmelska brödet. Ta min kropp och mitt blod. Så att du inte blir hungrig och törstig igen. Så att du inte lurar dig själv igen. Så att du inte följer ormen. Så att inte ormsodden segrar i ditt liv. Låt dig själv renas från den. Genom hans blod. Låt det gudomliga DNA få komma in i ditt liv. Det låter kanske konstigt. Det låter kanske som konstigt liksom, avgudadyrkanmässigt. Men faktiskt är det så att andra Petrus 1 och 4 säger. Att du och jag får ta del av gudomlig natur. Gud gör oss liksom del av sig själv. Vi blir ett med honom. Ihopkopplade med honom. Gudomlig natur. Vet du vad Gud har tänkt för dig? Att du ska vara av gudomlig natur. Du ska vara lik honom. Det har ingenting att göra med att vi ska vara gudar själva. Det var ju tydligt med i början. Det var ju det som var missen. När vi försökte att vara lika Gud utan Gud. Men du kallade våra lik Gud. Och det som är trasigt i ditt liv, det har Jesus dött på korset. För att återupprätta. För att du igen ska kunna bli Guds avbild. Lik honom. Jag läser lite bibelord på löpande band. Jag hoppas du kan ta till dig några av dem. Romarbrevet 8:29 säger att du och jag har förutbestämts till att formas efter hans sons avbild. Första Korinthierbrevet 3:18 säger att vi förvandlas till en och samma bild, till Kristi bild, att vi liksom formas av det. Romarbrevet 12:2 skriver att vi ska låta oss förvandlas. Du behöver förvandlas in i dina minsta beståndsdelar. Vill Jesus komma in med sin kropp och sitt blod och förvandla oss så vi blir någonting mer än de vi är. Så vi liksom blir lika Gud som han har tänkt oss. Romarbrevet 8:17 säger att vi är Kristi medarvingar och att vi ska förhärligas tillsammans med honom. Vet du ska bli lik Jesus. Han förhärligades. Du ska förhärligas. Han vill att du ska lysa om dig. Precis som Moses som hade varit på berget och umgås med Gud i 40 dagar. Han behövde ingen mat. Han behövde inte dricka någonting. Jag förklarade det för mina barn här förra veckan. Liksom. Hur kunde Mose vara uppe på berget i 40 dagar utan att äta? Ja, men Kristus är nog. Han behövde ingen mat för att han hade tillgång till den verkliga livskällan. Och den verkliga livskällan, det är inte bröd som vi bakar. Det är inte kött som vi steker, medium rare liksom. Den verkliga livskällan, den är hos Gud. Och när vi har kontakt med honom. Då kan vi faktiskt leva ett liv precis som Mose, där våra ansikten börjar stråla och vi inte behöver någonting annat. Det är lite konstigt att man kan kolla upp det i Bibeln, vad Mose gjorde på berget. Det finns resurser i himlen. Vi fastnar så ofta vid det fysiska. Gud vill att vi ska fastna vid honom, vid det andliga. Vi vet att hela skapelsen som Gud har skapat väntar på att någonting ska hända. Så att vi slipper det här mörkret, det här eländet, den här ormsodden som har sått sig in i världen. Romarbrevet 8:19 säger, själva skapelsen väntar och längtar efter att Guds barn ska uppenbaras. Skapelsen väntar på att du och jag ska hitta vilka vi är i Gud. Få bli rena. Tvätta det rena i lammets blod. Få ett rätt förhållande till Gud igen. Med Gud som våran Gud. Att följa honom och umgås med honom. Och leva i gemenskap och vara ett med honom. Unika men ändå uppslukade av hans kärlek och av hans närhet. Vet du vad? Gud vill fylla tomrummet i ditt liv.
Men ibland så tror vi att tala i tungor, att fira nattvard, det är liksom en extra som någon tradition som vi bara gör för att liksom det står att vi ska göra det. Och så firar vi det som någon form av högtid lite då och då, någon gång ibland, och vi tänker här är någon bigrej som inte är så speciellt viktig. Vet du vad? De första kristna, de talade tungor varje dag. De närmade sig Gud varje dag. De öppnade sitt hjärta för Jesus varje dag. De tog emot reningen av hans blod varje dag. Och för varje dag som gick så började de förvandlas till den bild som Gud hade tänkt att de skulle vara. Det står att de bröt bröd i hemmen varje dag. De firade nattvard i hemmen varje dag. Och därför kan du känna frimodighet. Om du har känt dig lite osäker, kan jag verkligen fira den här heliga måltiden hemma i mitt hus med vanligt porslin liksom? Det kan jag väl inte göra. Jag måste väl ha någonting heligt. Jag tänkte när jag dukade upp här att alltså jag skulle tagit vanligt porslin egentligen. Så vi förstår att det här är inget högtravande sakralt utan något högst personligt och vardagligt som Gud vill göra i ditt och mitt liv. När han renar vårt blod med sitt blod. När han förvandlar vår kropp med sin kropp. När vi tar emot honom. Varje dag bröt de bröd i hemmen, står det. Därför kan du göra det varje dag. I varje måltid så kan du välsigna maten och låta Kristus komma in i dig. Kanske låter konstigt för dig utifrån den tradition som vi har vuxit upp med i våran syn på Guds måltid, på Herrens måltid. Men det var så de första kristna firade måltiden. Så jag känner ändå att jag är ganska gott på fötterna när jag säger att du frimodigt kan ta emot Herrens kropp och Herrens blod in i ditt liv, där hemma där du är. Paulus, som har skrivit de här bibelorden som vi precis läste på löpande band lite, han levde på det här sättet. Faktiskt var det så att han hade fått ta emot nattvarden, inte bara här på jorden, utan han säger att han har fått ta emot den i himlen. Och vi ska avsluta med de instiftelseorden innan vi ger oss in i nattvarden, innan vi ger oss in i Herrens måltid och ta emot. Jag skulle vilja säga, gör det inte bara som en helig grej liksom på ett felaktigt sätt. Ta emot Herrens kropp och låt den förvandla din kropp. Låt den belysa och lysa in och förvandla dina brister. Ta emot Herrens blod som renar. Låt Herrens blod liksom komma in i dig och rena dig från all synd. Jag läser instiftelseorden och sen ska vi fira nattvard tillsammans. Fira Herrens måltid tillsammans. Ta chansen. Inte liksom som en engångsföreteelse, utan ta chansen att ta emot Herren in i ditt liv varje dag. Låt hans blod rena dig så det blir lite mindre mörkt. Låt hans kropp förvandla dig så det känns lite lättare. Du vet att om du lever på det här sättet, ta emot Kristus in i ditt liv varje dag, kommer du förvandlas. Då kommer det hända någonting och du kommer att bli lik Gud. Därför att du lever utifrån honom som källa. Så här säger Paulus, 1 Korinthierbrevet 11. Jag har själv tagit emot från Herren det som jag har fört vidare till er. Den natten då Herren Jesus blev förrådd tog han ett bröd. Han tackade Gud. Han bröt det. Han sa, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta för att minnas mig. På samma sätt tog han bägaren efter måltiden och sa, denna bägaren är det nya förbundet i mitt blod. Så ofta ni dricker av det, gör det för att minnas mig. Så ofta ni äter det här brödet och dricker av denna bägare, förkunnar ni alltså Herrens död till dess han kommer. Vi ber tillsammans.
Herre, vi tackar dig, Herre Jesus, för det här mysteriet, Herre, som vi har svårt att förstå, Herre. Men som anden i oss, som längtar efter dig, förstår och uppmuntrar oss till och peppar oss att gå in i ännu mer. Jag ber att vi ska få känna dragningskraften här och resonansen i vårat inre, Herre, som längtar efter dig. Som vet att det inte är pengar, sex eller makt som kommer fylla tomrummet i mitt liv. Utan det är bara du, din kropp, Herre, ditt blod, Herre, du själv in i våra hjärtan. Tack att vi ska få ta emot nattvarden nu, Herre. Ta emot måltiden, Herre, som du gav oss, Herre. Vi får göra det ofta, Herre. Ta emot din kropp, Herre. Ta emot ditt blod, Herre, som renar, Herre. Fullkomligt, Herre. Jag vill be för den som sitter och är med nu här i våran gudstjänst, Herre, och känner att jag är så syndig. Det är så mycket smuts. Jag tackar dig, Herre, för att ditt blod är nog, Herre. Tala till min vän, Herre Jesus. Samma ord som du ropade ut från korset när du ropade ut att det var klart. Det var fullbordat, Herre. Ditt kors räcker, Herre. Det du gjorde räcker till, Herre. Du gjorde ingenting som var för litet. För oss som tar emot din måltid, Herre, det räcker till överflöd, Herre. Det räcker till 10, 15 tusen, Herre. Och alla miljarders miljarder människor som vill ta emot dig, Herre. Och som har tagit emot dig. Välsignelsens bägare som vi nu välsignar ger oss gemenskap med Jesu blod. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Jesu kropp. Välkomna fram och välkommen att dela måltiden där hemma. Om du ger till dig själv eller om du ger till din granne, det får ni bestämma själva. Men välkomna fram. Ta emot Herren in i ditt liv. Bär min synd till Jesus, det heliga Guds lamm, som älskat mig i döden och led på korsets stam. Jag bär min skuld till Jesus, han som allt förmår, och i det nya blodet jag
jag livet återfå. För den frälsning som du gav oss, Herre. Tack Jesus för att vi på nytt får ta del av din gudomliga natur, Herre. Genom tron på dig och genom nattvarden, Gud, så får vi på nytt ett handfast sätt bara liksom ta emot dig, Herre. Kroppsligt, själsligt, andligt, Herre. Jesus, vi älskar dig och vi bara ber att hjälp oss, Herre. Tack Jesus. Så jag kan lika
Så en härlig sång till avslutning. Jag blir berörd av den. Till sist så tänker jag bara så här att sitter du där hemma och kanske inte är van, kanske inte brukar att titta och kanske inte är, du kanske är ny i tron, så vill vi gärna be en bön tillsammans med dig och att du ska bjuda in Jesus och öppna. Han vill gärna komma in i ditt hjärta, men öppna ditt hjärta och säg: Herre Jesus, flytta in i mitt hjärta, rena mig från alla mina synder, för jag vill bli ditt barn. Så vi avslutar med att be den bönen. Fader i himmelen, jag tackar dig för att du är så underbart god. Herre, tack för hela gudstjänsten, Herre, tack för predikan, tack för sång, tack för allt, Herre. Men Fader i himmelen, nu ber vi tillsammans med den eller de som vill bjuda in dig i sina hjärtan, Herre. Så vi vill be: Fader i himmelen, jag ber att du ska flytta in i mitt hjärta, Herre. Herre, jag vill bjuda in dig och fira måltid tillsammans med dig, Herre. Jag vill bli ditt barn, jag vill bli renad från alla mina synder. Jag vill bli förlåten, Herre, och få komma in och vara, ha gemenskap med dig, Fader i himlen. Jag vill bli ditt barn nu. Och jag ber och jag tackar dig, Far i himlen, i Jesu dyra, underbara namn. Är det så att du vill ha kontakt, så kan du, finns pastorernas kontaktuppgifter på vår hemsida. Så ring gärna och om du vill ha kontakt med någon och samtala. Tack så mycket för idag och Gud välsigne oss alla.